Ja, du har ju suttit 12 år för ett mord då, som du hela tiden under hela resans gång nekat till. Men hur kändes det när du fick den här livstidsdomen? Nej, jag var förbannad. Det är spontana känslor. Arg. Och besviken. För det är ju så när man anklagas för någonting, då vill man ju hålla sig till sakligheter. Jag vill det i alla fall. Och tyckte inte domstolen var speciellt sakliga. Vare sig hovrätten eller tingsrätten. Väldigt svepande, gissande, generaliserande. Hade du räknat med att du skulle liksom bli anklagad för det här? Eller kom det liksom som en chock? För mig kom det som en blixt från klar himmel, kan jag säga. Och det var ju polisen som gick ut. Det var ju polisen som gick ut och mer eller mindre sammanfattade skuldfrågan innan jag ens var gripen. Gick ut i tidningen och sa att det här är klart. Och pekade med hela handen på mig. Så det gjorde mig också väldigt förbaskad. För det ska vi inte gå till på så vis i en rättsstat i alla fall. Tror till och med jag kan påstå att det är förbjudet att göra det. Hur gick det till när du var gripen? Hur kom de bara hämta dig, eller var du förvarnad på något sätt? Ja, jag var ju, vid det läget så var jag medveten om att jag var efterlyst av Interpol, för jag befann mig i utlandet. Och ja, det var ju någonting som ansågs ligga mig till last, att jag befann mig i utlandet. Det får man ju inte göra. Man får inte befinna sig i utlandet. Men det gick väl ganska odramatiskt till. Jag satt på ett internetcafé och jag såg lite grann hur det speglade sig i skärmen. De här gula västarna som engelska polisen har. Visste väl på en gång att nu har de hunnit ikapp mig. Men de var inte speciellt aggressiva eller någonting sånt. Det gick väldigt lugnt till. Mm. Och sen blev du utlämnad till Sverige ganska omgående? Ja, 2 veckor satt jag väl på Brixton i London. Vad tänkte du då under den här tiden? Nej, fortfarande. Så jag försökte hålla mig till sakligheter hela tiden. De hade ju gått ut med en massa falska uppgifter som jag då tyckte var jättejobbiga att försöka hitta något bra svar på, någon bra förklaring till. Men påstås ju att jag kunde bindas till olika tekniska bevisningar, DNA och sånt där. Det gick man ut med i tidningen. Så det var lite tungt att försöka hitta fram möjliga lösningar på det. Men det fanns väl. Allting är ju möjligt. Även om hur långsökt det än är, så är det möjligt. Det behövdes inte det, för det var ju bara falska uppgifter ändå. Men jag skulle ju tydligen förklara hur mina DNA kunde befinna sig på brottsplatsen. Men fanns dina DNA på den här brottsplatsen? De gjorde väl inte det? Nej. För jag vet att det var någon snusbrilla man har pratat om som skulle man aldrig hittat. Men jag vet inte, tog man DNA på den överhuvudtaget? Man gjorde. Ja. Och de säkrade en snusbrilla och skickade ner den till SKL, som det hette då. Och letade efter DNA naturligtvis och hittade DNA-profiler på den. Som man då kunde, ja, man kunde inte knyta det till någon relevant person. Inte mig och inte någon av dem som bodde där heller. Och då valde den här gruppen då, som arbetade med att sätta dit mig, de valde att plocka bort den helt och hållet från förundersökningsmaterialet. Man kan ju säga att förundersökningsprotokollet är ju indelat i 2 grupper egentligen. Det är ju dels det som åklagaren vill använda, som man tycker är användbart för honom. Och sen det som han inte vill använda. Det är det man kallar för slasken. Men det är ändå en helhet man pratar om. Så när åklagaren plockar bort någonting från förundersökningsprotokollet, då betyder det inte att han har lagt det i slasken. Utan då betyder det att han har begått ett brott. Som man inte får att göra, va? Så att det var flera stycken sådana här märkliga händelser som åklagaren gjorde för att sätta dit mig. Ja, för den snusbilden, det talar för att du inte har varit.
Ja, man kan ju säga så här att man kan ju resonera lite objektivt då och säga att självklart så kan ju den prillan tillhöra vem som helst. Det kan det göra. Man kan också säga att en gård i Norrland vimlar av snusprillor, kan man också säga. Men faktum är att det var ju snö på marken och då vimlar det inte längre av snusprillor. Och det andra är ju att den här prillan stack ju ut. De reagerade ju på den. Så det var ju inte så att det vimlar av snusprillor. Och jag är ju van snusare, så jag vet ju hur snus beter sig. Det försvinner väldigt fort när man slänger det på marken. Det är inte många dagar det ligger kvar, speciellt inte i sånt väderlag som det var frågan om nu. Va? Så att, den var nog väldigt färsk, det här snuset. Och då betyder det att det blir en väldigt snäv skara människor som kan bindas till det. Intressant eller ointressant, det vet man inte förrän man har träffat dem. Va? Men kan ju konstatera att det är ingen som i legitimt ärende har liksom trätt fram och sagt att det mycket möjligen kan vara min prilla eller hans prilla. Det är ingen som har gjort det. Jag har varit alldeles tyst. Ja, ja. Och jag vet ju att de som bor där uppe i Karlamark, de skulle nog inte tveka och liksom undanröja det tvivlet om de tyckte att det fanns anledning till det. Så att det är fortfarande, tycker jag, ett intressant spår. Mm. Ja, vi återkommer lite till det här vittnet sen också, men under hela den här resans gång nu som du har suttit inne, har du vågat hoppas på att du skulle få någon resning i det här ärendet? Ja, det har jag. Hela tiden. Min inställning har varit den att jag kommer att få resning. Frågan är bara när. Det kan ta väldigt, väldigt lång tid. Och det skulle kunna ha tagit både 20, 30 och 40 år. Men så länge jag vägrar att söka tidsbestämt så måste de nog fastän ge mig resning till slut. Så har jag resonerat. För det finns alltså ingen som helst saklighet i domen. Inte en enda sakligt fakta. Och det ska det finnas ändå. Mm. Ja, det är ju det här vittnet då som nu har... Ja, men det är inte sakligt att säga att han ger ett trovärdigt intryck och därför så litar vi på honom. Nej. Det är inte sakligt. Ja, det finns ju ingen stödbevisning till hans utsaga eller någonstans. Domen var ju, så att säga, stöddes ju på det de då kallade för stödbevisning. Men det var ju bara falska uppgifter som åklagarsidan hade producerat. Så det var inte en enda. Så jag har ju under tiden resans gång fått pricka av alla de här falska uppgifterna, fabriceringar och bevis och så vidare. Så det... Man kan ju säga att domstolen satte all tilltro till det här vittnet då. Jag tror de satte all tilltro till åklagaren. Så tror jag att det gick till. Jag tror att det ofta är så att det finns ju en riktlinje från en åklagares sida att han ska inte gå till, han ska inte väcka åt och han ska inte pröva ett fall om han inte själv känner sig övertygad om att han ska vinna. Och det är ju någonting som domarna är medvetna om. Att åklagaren är ju väl verkligen övertygad. Så han har ett väldigt stort försprång, kan man säga, på det viset. Va? Den åtalade kan ju inte komma med samma, liksom, och säga att jag är fullständigt övertygad om att jag är oskyldig. Då tror ju inte domarna på en bara för att man säger det. Va? Men när en åklagare gör det, då... Tyvärr så är det så. Jag vet inte vad det ska vara bra för. Hur såg ditt liv ut innan du åkte i fängelse? Vad gjorde du för någonting? Ja... Jag levde ju ett väldigt fritt liv, så att säga. Hade ju en ganska driven linje om att försöka att leva så fritt som möjligt. Så att jag, just när det här hände så var jag väldigt mycket inne på sådana här konstiga begrepp som... Den svenska staten inte begriper sig på överhuvudtaget. Men vi var inne och tassade på deras monopol när det gäller spel och gambling. Alltså Lotteriinspektionens domäner. Och sen höll vi på med nätverksmarknadsföring via internet. Så det var väldigt nya grepp överhuvudtaget. Och väldigt spännande och intressant. Och väldigt stora pengar också i det hela. Så att...
Jag reste ju jord och rike runt i allra högsta grad. Jag var ju över till England, jag tror jag var 15 gånger på en 12-månadersperiod. Så det var inte så konstigt att jag åkte till England egentligen. Men de som tyckte att det såg konstigt ut, de försökte ju förstärka den bilden så mycket det bara gick. Och det har ju hela tiden hållits emot mig. Än idag tycker många att det var konstigt att jag stack ut från landet. Ja, det är många som har sagt att du stack lagom som de här misstankarna började riktas mot dig. Men jag planerade ju resan flera veckor innan. Va? Så att det fanns ju folk i England som bekräftade att det här var planerat. Det fanns folk i Sverige som kan bekräfta att det var planerat. Så att långt innan det här brottet skedde. Och det är ju även, vad heter det? Ja, det är kommunikationer som är gjorda elektroniska, så det är ju sparat på sms och sådana här forum. Så att... Hur kommer det här ärendet att fortlöpa nu? Ja, det finns ju två alternativ. Och det ena är ju då att den här åklagaren som har fått det här ärendet vill göra ett nytt försök. Och då blir det i stort sett samma sak. Han har ju i sig ett mycket sämre utgångsläge nu, för nu har han ju ett icke trovärdigt vittne och han saknar all den här stödjande bevisningen som var fabricerad från början, så att säga. Så den kan han inte använda sig av heller. Och då blir det ju svårt kanske att säga att han känner sig väldigt övertygad om att han ska vinna, och då får han ju inte heller väcka åtal. Så statistiken talar ju för att han lägger ner det hela. Och det ska du få besked om ganska snart? Kan komma i princip vilken sekund som helst. Fram till den 20 februari har han ju på sig, men han får ju förekomma den tiden om man vill. Mm. Har du haft någon familj och så som har stöttat dig under hela den här tiden? För jag kan tänka mig att när man befinner sig i din situation, man måste ju känna sig väldigt ensam med sina egna tankar och funderingar och allt vad det nu är. Ja. Nej, men jag har haft bra stöd från hela min familj. Så att, och de har verkligen varit ett bra stöd också. Dessutom har de hjälpt mig mycket med rent praktiska saker. Dels det här med att sitta i fängelse, hur krångligt det kan vara. Och sen även då när det gäller själva resningsfrågan och hur ska jag få resning och hitta fram bevis. Och de har varit lite detektiver på olika sätt och sådär också. Så att de har varit väldigt hjälpsamma. Har du haft någon permission eller varit utanför murarna under de här 12 åren? Nej, inga permissioner alls. Ingenting? Nej. Och du har heller inte begärt att få ditt straff tidsbestämt? Är det av den anledningen att du anser att du har varit oskyldig och att du ska... Eller finns ja, det är helt klart. Alltså, egentligen så är det väl två svar på två frågor. För att permissionerna... Det har ju varit lite grann också att kriminalvården arbetar ju efter den här metodiken att om man har någonting värdefullt som man tycker att man vill ha, då använder de det emot en som någon sorts utpressning. Så okay. Vill jag ha permissioner så måste jag ju göra som de säger. Och då säger jag upp en del av den friheten jag har. Så att det har ju varit en anledning till varför jag inte har haft permissioner. Den andra anledningen till varför jag inte haft permissioner, det är för att de inte ska kunna ge mig tidsbestämt mot min vilja. Vilket ju faktiskt kanske hade varit möjligt om jag suttit tillräckligt länge i alla fall. Men tidsbestämt, det hade jag aldrig tänkt att söka. Och då tänker jag inte hjälpa dem på traven heller genom att ha permissioner. För då kan de ju säga att jag har varit på permissioner. Då har jag uppfyllt ett ganska viktigt kriterium för att få tidsbestämt. Men ursprungliga... Ståndpunkten är ju den att så länge jag inte gör någonting annat än söker resning så kommer jag att få resning. Det har varit en fråga om att bilda opinion helt enkelt och att få fler och fler att inse att det här måste liksom lösas på ett annat sätt. Va? Vad säger dina medintagna på anstalten och så? Är de imponerade av ditt krigande? Ja, det är de väl. De är väl imponerade av det. Alltså, de tycker att det är starkt att göra så. Men jag tror säkert många av dem hade gjort samma sak om de varit i samma situation.
När du säger att du inte vill gå liksom kriminalvården till mötes, vad tänker du på då? Vad är det som är... Nej, egentligen så är det ju det här översitteriet överhuvudtaget. Va? Liksom när åklagaren tar sig friheter och sätter dit mig med falsk bevisning. När polisen tar sig friheter och vittnar falskt och hittar på massa saker. Och när domstolarna tar sig friheter mot den. Då blir man lite lack, irriterad. Och tycker att det får vara slut. Va? Och sen när man då hamnar i fängelse och märker att det här är... någonting som inte bara de sysslar med, utan hela rättsväsendet. Även kriminalvården tycker det är helt okej att bara skita i folks rättigheter. Så till slut blir man så lax att det är bara det är nolltolerans som gäller från min sida. Så att, det har varit ett evigt krigande med kriminalvården kan jag säga. Det pågår dagligen. Är de vardagliga ting mycket? Eller? Ja, i stort sett så är det nästan dagligen som man upplever att de tycker inte att de behöver följa de lagar och regler som finns. I stort sett dagligen. Det har väl lugnat ner sig kanske lite grann sista tiden. Men jag kan väl säga så här, jag vet ju hur det skulle vara om jag nu mot all förmodan, chansen är väl kanske en på miljonen, men säg att jag blir dömd igen då till livstidsfängelse och... får, vad heter det, inte ens högsta domstolen med mig, utan det, den domen vinner laga kraft. Ja, men jag får ju knall till Saltviks Fenixavdelning direkt. Det vet jag ju, det blir ju så. Så att, det var ju, jag satt ju på Kalmar 2011. Då hade jag ändå suttit i 7-8 år, va? Och jag hade väl... dragit på mig kriminalvårdens ogillande när det har varit mitt sätt att uppträda. Och då ska de ju skriva rapporter och då ska man ju få varningar som det heter. Men då har de alltså väldigt konsekvent skrivit i sina slutsatser att det här medför inte någon varning. Och det medför inte någon att man behöver kika över de särskilda villkoren eller någonting sånt. Men då gick jag ut lite mer offentligt och gjorde klart, för då hade jag ju suttit i snart 10 år, att jag kommer inte söka tidsbestämt och det kan ni bara glömma. För de börjar prata om att nu måste vi börja kika på den här biten, va? Nu när du har suttit 10 år, så det kan ni bara glömma, det kommer inte hända. Då ändrade de sig, hela deras inställning ändrades. Va? Och då fick jag knall, skulle jag vilja kalla det, men de kallade det för förflyttning. Så fick jag åka till en hård tvåa istället. Med motivering att jag behövde miljöombyte. Och ja, sen blev det bara värre och värre snabbt. Och jag fick min första varning för arbetsvägran efter att ha suttit i fängelse i 9 år. Så de ser det som något trots då bara för att inte du följde den här gängse? Ja, absolut. Sen var jag ganska snabbt på Kumla utan att ha gjort överhuvudtaget någonting. Och där får jag 2-3 varningar om dagen helt plötsligt. Och så skriver man att jag håller på med massiv misskötsamhet. Och, ja, men det är inte jag som har ändrat mig på något sätt. Utan det är kriminalvården som har ändrat fullständigt. Va? Är det här, ser du det som att de försöker driva fram då att du ska göra, att du ska söka tidsbestämt straff? Ja, man kan se det på olika sätt. Man kan ju se det som att de försökte tortera fram det också. Va? Eller pressa mig, eller knäcka mig, eller vad som helst. Va? Hur hade dina chanser sett ut? Vi säger att du hade sökt om tidsbestämt. Vi säger så här, jag har begått brottet och ska avtjäna ett straff. Ja, det är ju ungefär det du säger om du söker ett tidsbestämt straff. Ja, men då hade jag ju haft egna permissioner med egna övernattningar obevakade för länge, länge sedan. Så att, ja, ska man prata om flyktrisk så är det väl det kanske det smartare sättet att ta sig ut härifrån. Men det har aldrig varit intressant det heller, va? Ja, du har varit väldigt konsekvent från första stund. Ja, jag har varit på ett enda kollegium. Och det var 2005, första kollegium på Kumla. Då. Och där sa jag, det enda jag är intresserad av, det är att jobba för att få resning. Och ingenting annat. Så det har varit känt från första stund. Mm. Ja, vi har varit inne på det här lite tidigare. Men hur klarar man av att sitta så länge på sådana här hårda anstalter, när man vet att man liksom, egentligen ska man inte vara här? Hur liksom, psykiskt, mentalt, hur fixar man det? Vad gör man? Ja, det är väldigt generellt, därför att det hänger ju på vem man är. Och det är ju ingen unik situation. Det finns ju många som har suttit i betydligt värre sitsar. Det finns ju någon som suttit på death row och längre tid också dessutom. Så att,
hur de har klarat av det. Och deras celler är nog ännu mindre bekväma än våra, tror jag. Deras mat och allt vad det är. Så att, nej, men det är väl bara en fråga om att hitta sin inre styrka. Och försöka bibehålla sin egen integritet. Och klarar man av det så klarar man betydligt värre saker än så. Men känner du att du har fått en tuffare behandling här än många andra då på grund av att du liksom... Ja, absolut. Har gått emot Oh, ja. Det är alldeles uppenbart att det är så. Och det är ju helt klart felaktigt. Ja, det är klart det är. Det är klart det är. Ja, en eventuell ny rättegång nu då? Då kommer allting spelas upp på nytt och det. Hur känns det? Ja, det är klart det gör. Jag tycker att det skulle få ett väldigt stort stor portion av löjets skimmer över sig. För att det skulle nästan vara en fråga om vem är det egentligen som är åtalad nu. Då? För att, jag menar, det verkar så osannolikt att man skulle behöva sitta i en rättegångssal och bemöta vad. Vad ska jag bemöta? Jag har mycket att komma med, men de har ju ingenting, så det känns lite konstigt faktiskt. Nej, vittnet är ju helt utraderat. Han har ju ingen trovärdighet för, så honom kan de ju knappast ta upp igen. Inte om HD säger 5-0 på honom. Då tror jag att de måste nästan rätta sig efter det. Ja. Och den tekniska bevisningen, den är ju obefintlig. Det finns ju ingen. Ja. Så egentligen så, de har ingenting. Nej, det har de aldrig haft. Det är ju det som är problemet. Va? Hade de skött det här på ett professionellt sätt så hade nog det här varit löst för länge sedan. Istället för att, som de har gjort, bestämma sig för en teori, om man säger så. Och sen se till att alla fakta som kommer in antingen anpassas till den här teorin eller göms undan för att inte förstöra den här teorin. Det är ett så otroligt klantigt sätt att jobba på, så att det är chockerande att det har hänt. Faktiskt, det är väldigt märkligt att det har hänt. Har du någon förståelse eller kan tänka dig varför det blev att du blev utpekad? Kan du sätta det i något sammanhang? Den bilden är väldigt klar. Den är väldigt klar och den bilden håller sakta men säkert på att bli klar för många andra också. Och det är vissa komponenter som har spelat in här och det är bland annat så är det ju då uppe i Luleå. Nu är de diskvalificerade så nu får ju inte de ens hantera det här målet längre. Utan nu är det flyttat till Sundsvall respektive Västerbotten. Men när de hade det här som sitt ärende, då hade de någon sorts internt krig mellan olika grupperingar. Och det var inte bara det brottet som jag är dömd för. Där man använder liksom brottsutredningar som någon sorts arena för interna uppgörelser inom polishuset. Men mitt var väl det värsta exemplet där tyckte motståndarlaget att det här utredningen skulle göras. Då tyckte andra laget automatiskt att det skulle absolut inte göras. Då skulle det saboteras. Så det var alltså, riktig sandlådenivå har det varit på det här. Va? Och det finns ju folk som har blivit knäckta. Och en polis han brände sin uniform i protest så där, va? Och sjukskrev sig i flera år. Och allt möjligt sånt där. Så att det har varit en väldigt dålig förutsättning för att jobba professionellt med en brottsutredning. Det är när man liksom tar in sådana här interna konflikter i det hela. Men det har varit ett problem i det hela. Sen har vi ju det här, det är så sjukt. Man tror inte det är sant helt enkelt. Men det är tyvärr så att det var en person som blev utpekad av målsäganden med väldigt emfas och övertygelse. Och han blev också anhållen och delgiven misstanke om att vara den skyldig. Men han säger på en gång, de säger ju att det är Kai, säger han på en gång. Så att, och det är det här vittnet sen som... Nej, det är det här vittnets kompis kan man säga. Vittnets kompis. Mm. Problemet är att den här killen då, som blir frihetsberövad, hans far är en del av den här konstellationen. Alltså han är så pass vän med de här poliserna så att han kan gå in i polishuset och knalla runt där och folk bara hej, hej och hej. Och så. De är i samma jaktlag och du vet, de står väldigt nära varandra. Så att jävrisken var
uppenbar. Och de var nog väl medvetna om det själva också. Men då bortsåg ifrån det. Sen ger han sin son då ett alibi och säger att min son kan inte vara, för jag pratar med han i telefon. Och det gör att åklagaren skriver en telefonlista som han presenterar under rättegångsförhandlingarna, där de här påstådda telefonsamtalen ger honom ett alibi. Men sen har man kontrollerat den här listan som åklagaren har använt i sin framställning under rättegångsförhandlingarna. De har man jämfört med originallister från teleoperatörerna. De har inte ens ägt rum de här samtalen. Så det är ett falskt alibi han får från första början. Men när i utredningen kommer det här fram? För det, är inget... det har inte kommit fram än. Det är skälet till varför jag får resning nu. Det är först nu det kommer fram. Det är ju helt horribelt. Det är så horribelt så att det går inte att riktigt tro att det är sant. Nej, man tror faktiskt inte. Och jag tror att jag har nämnt en av, kanske två av 30-40 sådana här punkter. Det är så otroligt. Jag vågar nästan inte säga det. För folk tror nästan att det är inte sant. Men det är tyvärr sant. Men hade du någonting med de här bröderna att göra? Hur kommer det sig att du... Jag jobbade ju som kassaskåpsförsäljare åt ett svenskt företag som hette Jöli. Så det var ju mitt jobb att åka runt, och vi jobbade på direktförsäljning som det heter. Så vi sökte upp kunderna, potentiella kunder. Och ja, det säger sig själv, då har jag ju gjort hundratals sådana här besök. Och naturligtvis varenda gång som man pratar med dem så får man ju hela deras bild klar för sig. Så att då satt jag väl inne med information på det viset om vem som har vilken sorts kassaskåp och hur pass mycket pengar och grejer det kan finnas i de skåpen. Så att det var ju lite märkligt då att just de här bröderna som då var mina kunder, att just de skulle vara de som jag skulle då begå ett brott emot. Med tanke på att de här två personerna, han som först blev utpekad och det här vittnet, åklagarens nyckelvittne, själva begick brott mot just de bröderna. Det är ju en liten konstig slump kan man ju säga i så fall. För de menar ju på att anledningen varför jag inte skulle få göra brott mot dem, det var för att det var deras, de höll på där och då skulle de bli misstänkta och då skulle de försöka avvärja mig från att göra det här. Det var man har pratat om någon avvärjningsresa. Det är ju ett nytt ord i svenska vokabulär. Ja, avvärjningsresa. Den låter ju osannolikt. Ja, och det enda jag säger, och har jag sagt det till, jag har aldrig varit på någon jävla avvärjningsresa. Det har inte hänt överhuvudtaget. Och då så skriver ju då domstolarna att vi finner det styrkt att det har hänt. Och det är sånt där man blir förbaskad på. Hur fan kan ni finna det styrkt om det inte har hänt? Hur kan ni säga att ni finner det styrkt att det har hänt? Och eftersom jag då förnekar det hela så är jag skyldig. Det har hört ett sånt resonemang hela tiden. Allting som jag förnekar finner de styrkt. Det betyder alltså att jag ljuger. Så då bollar de tillbaka det till mig. Då. Och ja. Det är ju uppenbart att det är jag som har haft bevisbördan från första stunden. Hela bevisbördan har jag haft. På alla punkter som man har funnit som sakskäl och döma mig för har varit falska. Varenda en. Ja, det är ganska otroligt att 2016 att det kan gå till så här. Att en polisutredning kan skötas på det här sättet är ju ganska anmärkningsvärt. Vittnet sen, när han kommer in i bilden, på vilket sätt, varför pekar han ut dig? Ja, det är ju en sak som hade varit intressant att utreda om man har varit en professionell utredare från början. Så det har ju jag själv fått försöka lista ut då, hur det kommer sig. Men det har ju varit en fråga om att lura varandra helt enkelt. Inom den gruppen som ansvarar för det här. Och ett sätt att lura någon, det är ju att peka på någon annan. Så det är liksom att... Du behöver inte bry dig om att vara med på det här, eller det blir inga pengar för dig. Därför att det här ska Kai göra. Och då kanske han blir irriterad och säger, vad ska han där göra? Han har ingenting med det där att göra. Och så här. Men då tror han i alla fall att det är så. Va? Och det är det som är upprinnelsen så att säga. Sen om man då
i den här vevan när man försöker övertyga någon om att det är någon annan som ska göra det hela, då binder man ju upp sig själv mot brottet också. Och då får man ju stå för det. Speciellt då om det mynnar ut i att bli ett mord helt plötsligt. Det kanske man inte hade räknat med från början. Så det han säger, den här killen som sitter frihetsberövad, han säger helt enkelt, ja men han säger ju att det var Kai som ska göra det. Ja, och då åker ju polisen till det här nyckelvittnet. Och han vet ju redan att poliserna kommer till honom. Han vet ju redan att poliserna kommer att ifrågasätta varför han har haft den här informationen. Och varför han har sagt att det är Kai. Så då kan han ju välja. Antingen så håller han fast vid den här historien. Att jo, men det är Kai som har sagt att han ska göra det här. Eller så tar han tillbaks det. Men då sitter han ju själv med Svarte Petter helt enkelt. Vem är den här, det här vittnet? Vad är det för person? Är det en missbruk? Ja, nej, men det är väl en halv misslyckad halvgangster kan man säga. Som har missbruksproblem. Så att, det är väl inget egentligen märkvärdigt med honom. Det som är märkvärdigt är väl det, att han måste ha tyckt att det var fantastiskt att uppleva hur poliserna vill tro honom. Det måste ha känts väldigt upplyftande. Hur de nästan anstränger sig för att bygga upp hans lögn och stödja honom i det. För man har ju inte kollat upp någonting av det han säger. Man har köpt rätt upp och ner helt enkelt, utan att kolla om det fanns någon trovärdighet i hans historia. Det är som att gå tillbaka till den här interna konflikten som var i polishuset. Alltså man har varit livrädd. Man vet att man har haft ett väldigt osäkert vittne. Men samtidigt har man varit livrädd för att liksom pressa han för hårt. Va? För att han då kanske skulle svika. Det låter ju sjukt att bara säga det, men det är precis så det går till. Va? Alltså att man vågar inte pressa sitt vittne för att man tror att han kanske inte håller. Ja. Det... Hur känner du inför det här vittnet? Jag menar, du har fått suttit i fängelse nu i 12 år på grund av honom kan man ju säga. Vad har du för känslor och tankar kring det? Ja, det här är väl inte en kille som jag har någon som helst anledning att förvänta mig någon sorts medmänsklighet eller lojalitet ifrån från början. Så att han gör allt han kan för att undgå ansvar, det har jag en viss förståelse för. Det är ju bara precis det han ska göra. Va? Så att, men besvikelsen jag känner mot honom är ingenting jämfört med den besvikelsen jag känner mot rättsväsendet. Deras agerande. För där har jag anledning att tro att det ska finnas ett ansvar och en lojalitetskänsla mot, kanske inte mig, men mot samhället i stort och lagarna och reglerna och demokratin. Så att den besvikelsen är mycket, mycket starkare. Att en person gör vad som helst för att slippa åka fast för ett mord, det är ganska förståeligt innerst inne. Eller hur? Sen kan jag säkert hålla med den som säger att jag kan skylla mig själv som haft med honom att göra. För det är väl så egentligen. Att det är en del av mitt ansvar också. Va? Att jag överhuvudtaget haft med sådana personer. Han är ju inte den enda. Jag har ju haft med sådana personer att göra. Men ingick han i någon kundkrets i ditt arbete, vittnet? Eller? Nej, inte i kundkretsen direkt. Utan det var mer parallellt. Att han var lite driven med att hålla på med affärsverksamheter. Och med förkärlek den här lite gråare zonen. Jag hade ju ingenting emot att sälja ett kassaskåp svart till exempel. Utan att redovisa mina inkomster för någon annan än mig själv. Så att det, och det står jag för. Så att. Den ena brodern då som klarar sig då. Har han pekat ut dig? Aldrig. Däremot så tror jag ju nu att det är jag, därför att jag blev dömd. Ja. Men han gjorde aldrig det inledningsvis? Han kom inte ens ihåg mig från det tillfället när jag sålde ett kassaskåp till dem. För det var ju några år innan, det var 99, det var 5 år innan. Så
Så han kom, ja, väldigt vagt kommer jag ihåg. Han kom inte ihåg mitt namn eller någonting i den stilen. Om du nu blir fri, som vi får hoppas, vad är det första du ska göra? Det beror på när jag blir fri. För de frågade ju mig det när jag fick resningar. Det var ju ett stort antal journalister som kom. Alla hade den frågan. Jaha. Och då sa jag det, att nej, men det första jag gör det är att åka ner och hälsa på min mamma, för att hon är gammal och ligger på något sånt här hem då. Men det är för sent nu, för hon dog den 5 januari. Så det blir inte det första jag gör. Åker och hälsa på henne. Ja, beklagar. Ja, det är lite trist att det är så. Lite trist att man anser att både hon och jag var så pass stora säkerhetsrisker så att vi fick inte ens ha kontakt de sista dagarna. Men det är så det fungerar. Så nu ska jag säga det första jag gör, det är att planera att gå på hennes begravning. Om jag hinner ut till det då, hon begravs nu på fredag. Och hinner jag inte det så får jag väl fundera en gång till då, vad är det första jag gör. Men det är så, när man sitter i fängelse, livet rullar ju på utsidan. Och man går ju miste om så jäkla mycket grejer. Så att, som aldrig går att rekonstruera på något sätt. Jag antar att du har ju hunnit att fundera en del nu när du har suttit där. Vad har du några planer? Vågar man ha några planer eller tankar om, ja, när jag kommer ut då ska vill jag göra det eller då vill jag börja om? Och, har du tänkt i sådana banor? Eller är det ja, nej, jag tror att jag kan säga att det jag ska göra när jag kommer ut, det är väldigt konkret och alltså fast. Så att, men jag vill väl inte kanske offentliggöra det då, sådär, utan men i stort sett så handlar det ju bara om att kunna vara någonstans och leva ett något sånt här, heter det, bekymmersfritt liv. Det är inget spektakulärt på något sätt på det viset. Det är det inte. Men jag har ju ett antal människor som jag vill ha i mina, heter det, kontakter med. Så att de är ju en del av de planerna då naturligtvis. Du kommer ju med all sannolikhet få ett rejält skadestånd om du, ja, om du blir frikänd. Hur känner du inför det? Ja, jag känner väl att skulle jag vilja ha ersättning utifrån det jag gått miste om. De pengarna finns inte. Så man måste på en gång liksom slå det ur hågen. Det går inte att ersätta det ekonomiskt. Och det går inte att ersätta överhuvudtaget. Så att den här ekonomiska kompensationen, ja, var ska den gränsen gå egentligen? Om de kunde ge mig lika mycket som de har lagt ner på att förstöra mitt liv, om de kunde matcha den siffran, så skulle jag väl kunna tycka att de har fått i alla fall så att jag kan leva ganska drägligt resten av mitt liv. Joy Rahman känner du säkert till. Ja. Han fick väl 10 miljoner och han hade suttit 8 år och du har suttit 12, så du lär ju inte få mindre. Nej, men då lär det väl hamna uppåt närmare 20, men det är väl det är en fråga. Man måste ju ta ställning till vad är det för skada som är skedd och vem har ansvar och så vidare. Om en åklagare begår brott i samband med att en person råkar ut för det här, så måste det anses vara mycket allvarligt. Så det var ingenting som Joy Rahman var tvungen att vara med om. Men det måste man säga, då har ju staten ett mycket större ansvar. För om åklagaren hade hållit sig till lagarna och reglerna, då hade jag inte blivit dömd. Åklagare har en objektiv skyldighet att utreda sånt som kan tala till min fördel också. Och det fanns mastuppkopplingar, alltså kända telefonsamtal redan från första start, som hade slått de kullbenen på det här nyckelvittnesversion från första start. De utredningar fick jag själv göra när jag satt i fängelse. Och de var inte speciellt svåra att göra. Jag hade brevkorrespondens med en kille på KTH och en kille på Dagens Nyheter som hjälpte mig med det. Är det Peter Levinsky? Ja, Stefan Levinsky. Stefan. Ja. Så att, och de ifrågasatte ju på en gång åklagaren, varför har inte du gjort det här? Och han säger, nej men det här är så svårt att göra. Det är hans undanflykt. Va?
Och det är ju inte svårt, utan det här är ju någonting som alla åklagare gör rutinmässigt, ja, nästan i varenda brottsutredning. Va? Utan det var ju bara en ovilja att få sitt eget vittne att framstå som alltså inte trovärdigt. Mm. Hade åklagaren några kopplingar till de här polisutredarna? Ja. Det var, han gick i samma gruppering så att säga. Så att, nej, men sen är det ju mer. Det är undanhållna förhör, det är undanhållna telefonlistor, det är snusprillan där och så undanlåtenhet då att utreda och så vidare. Så det är en mängd brott. Och han har ju blivit polisanmäld av en annan åklagare och misstänkt för det här brottet. Men det har de ju lyckats att smussla undan. Så att det har preskriberats. Till exempel om en polis ljuger i en rättegångssal, då har han ju inte ljugit, utan då har han varit ovarsam med sanningen. Mm. Så att, ja, ovarsam med sanningen, det är väl att ljuga det. Det är det, absolut. Nej, det är ju inte klokt, jag menar, vad ett sånt här... Ett undanhållet förhör, det är inte ett förhör, det är en tjänsteanteckning. Mm. Mm. Och så vidare. Mm. Så att... Ja, en sån här undermålig utredning, nu ser man vad den får för konsekvenser. Ja. Att en person får sitta i 12 år. Ja, dels det naturligtvis. Men du har ju massa andra problem också. Du har ju hela trovärdigheten som är så viktig för rättsväsendet. Mm. Den får jag säga en riktig knäck. Va? Mm. Sen har du ju ett brottsoffer som aldrig får upprättelse. Och som får börja om från början. Plus att det går minst en mördare lös. Och sen har du ju... hela min familj har ju drabbats av det här. Det är inte bara jag. Och sen har det ju då de fullständigt onödiga kostnaderna det här har varit för samhället. Har du barn? Jag har 3 pojkar. 3 pojkar, hur gamla är de? De är idag 12 och ett halvt år äldre än vad de var när jag åkte i fängelse. Men ja, då var de 9, 11 och 15. Har du haft kontakt med dem under hela tiden? Ja, den äldsta pojken har haft kontakt med hela tiden. De yngre har... haft en annan situation, så de har skyddats från mig och deras farliga far och så vidare. Och de har ju matats med den här lögnen från trovärdiga källor, pålitliga källor. Så de känner sig nog fruktansvärt vilsna och besvikna idag, tror jag. Ja, vilket jobb du har framför dig och försöker återupprätta dem. Ja. Men det vill du göra? Ja, naturligtvis, ja. Till 100%. Ja, okej. Jag önskar dig verkligen lycka till och hoppas att du får din upprättelse. Ja, tack.